Karlsson. Ja, där har grön flagga då. Bra start på. Ja du, är det så att det är Rot som gör en bra start? Det kommer upp i ledningen. Ja då, Rot för Karlsson. Argus går åt fram. Martinsson med tredje just nu då. Hartika och Evertsson, de faller in i ledet på fjärde och femte platsen. Han är med där uppe fortfarande. Ja, lite käbbel där mellan Martinsson och Ove Karlsson. Då är ju Hartika på gång att... Ja, Stefan Argus upp och känner lite grann på Hartika där om fjärdeplatsen. Evertsson nere på sjätte plats, men fortsatt tror ni Rot fram i ledningen för Ove Karlsson. Det räckte inte riktigt rattvarven till för den goda Hartika att få den där bilen rakt. Nej, han gjorde en flick kan man säga. Ja, det var en rejäl Scandinavian flick. Och vi har fortsatt Tony Rot där fram i ledningen. På andra platsen Ove Karlsson, Erik Martinsson på tredje och... Svart flagga till bil nummer 50. Svart flagga till bil nummer 50, det är Stefan Argus. Ja, Tony Rot, det är också en klack där. Ja, det är väl en potentiell... Sista som är nu tyvärr. Nej, vi är ute på det avslutande varvet. Det känns som att Tony Rot har en god chans att ta sig upp till Gustav-finalen. Ja, kung Gustav. Kung Carl Gustav, den 16. Nej, konung. Han har ju namnsdag när Hans har namnsdag. Ja, Hans Majestät. Konungen. Ja, det är väl målgång nu om inte jag gör det. Tony Rot, Ove Karlsson, då får du ditt tips där om Ove Karlsson fortsätter ju att leva. Ja, det fallerar ju inte direkt i alla fall. Nej, vi har ju Linus Limpan Svensson. Ja, jag vet inte när Limpan kommer in. Grattis till Tony Rot och Ove Karlsson till G-finalen. Vi tar in Erik Martin.